ska rektorn intervjua Jonke. Jag tänkte börja och fråga, hur kändes det att ta den här sprutan, vaccinet mot den här nya influensan? Ja, det kändes bra. Jag har inte tagit den här. Gjorde det ont? Nej. Kändes det något efteråt? Ja, lite. Hur kändes det då? Lite ont, ja. Men du blev inte sjuk? Nej. Vad var det som gjorde att du bestämde dig att du skulle ta sprutan? Pratade ni något om det hemma? Ja, lite. Vad sa ni då? Jag visste inte om jag skulle ta det. Fast jag ville ta det. Jag ville inte få sjukdomen. Är det någonting annat som ni här i klassen har tänkt på sådär, för att skydda er mot att bli sjuka i influensan? Tvätta händerna innan mat och efter toaletten. Gör alla det? Ja, jag gör det. Vad bra. Då ska ni ställa några frågor till mig nu. Ja. Kör. Hej, har alla blivit vaccinerade? Nej, jag vet att inte alla har det. Framförallt så är det så att alla lärare har inte blivit vaccinerade än. Först började man med många elever på högstadiet förra veckan. Och sen var det många av de yngsta barnen som man vaccinerade i helgen. Men det är fortfarande flera som inte är vaccinerade. Mm. Finns det vaccin kvar till de som ångrat sig? Ja, man kommer att låta de som har ångrat sig få ta sprutan vid senare tillfälle. Något ni vill informera barnen på Kronosundsskolan? Ja, det är att fortsätta med den här noggranna handhygienen, ni vet sån här sprit och det som ni har fått, och att man tvättar händerna noga, och att man, om man blir sjuk, att man håller sig hemma så man inte smittar ner andra här, för det kan ju vara så att smittan kommer från någon annanstans i skolan. Men att man fortsätter vara noggrann med att tvätta händerna och vara hemma om man är sjuk. Tack för intervjun. Tack. Hej. Hej. Har du tagit sprutan? Ja. Gjorde det ont? Ja, det tyckte jag. Ja. Gjorde det ont efteråt också? Ja, jag tyckte det gjorde jätteont. Ja, okej. Okay. Hej. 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 Har ni tagit sprutan? Ja. Ja. Gjorde det ont? Nej, lite sådär. Alltså, ja. Det är lite olika så. Hade ni ont i armen efteråt? Ja, det var ganska, det var ömt. Ja, lite ont. Okej, okay. Tack för intervjun. Ja, men jag tycker vi ska ta lite frukt på oss. Hej! Nu är det dags för superlekarna. Jag hoppas vi hittar det gröna skinket. Vad gör du idag? Jag vill bli förra min kalender. Vi letar efter det försvunna greenscreenen. Kom an, jag vill göra igen. Sitt inte och säga. Okej, nu måste vi. Titta. Det står någon. Han är förstorad. Tips, den ligger i ett blått skåp. Här inne! Blått skåp. Nej. Det är två. Får vi lite vidare? Vad är det? Där borta, kanske. Ja, men här inne tycker jag att det är fett. Jag har blått skåp här inne. Ja.
hopplöst. Ja, jag ska se om det finns lite läsk i skåpet. Det är här! Det är här! Här är det! Ja, vi hittade det! Yes! Det är det enda vi inte har letat i, vi har hittat det! Hur många år har vi letat efter den? Men... ett år! Vi hittade det! Green screen! Nu har vi äntligen hittat green screenen. Och nu lägger vi över till i snön som har bättre pris. Hej. Hej. Har du tagit sprutan? Ja. Gjorde du ont efteråt? Nej. Okej. Jag vill ha en tjuban! Nu ska jag sätta på! Nej! Hey.